Okej, nu kör vi. Den som kan dricka mest snabbast. Det här. Vinner. Och det luktar. Alltså jag hatar verkligen sådana grejer, okej? Vi har ingenting, vatten eller någonting så här i närheten. Vänta, papperskorg. 1, 2, 3, kör. Nej, vänta. Okej, då för det. Skål. Okay, let's fucking do this. Varför utsätta sig själv för det här? Det är så man har. Men man kan ha lite hallon och en lägg. Ja. Okej, kom igen nu. Kom igen så mycket fram, okej? Flera klunkar, kom igen. Jag kommer gråta. Hon vann. Jag tog kanske en liten klump, men det var det. Hejdå! Vi var där mat. Det kanske var mat. Nu. Oj! Vi ska spela in en video där vi dricker någon äcklig smoothie vi gjorde själva där vi blandar in. Lite sant. Next step, ingredienserna. Ingredienserna. Och cheeser. Där ska det komma ut.